Ja, ska vi se. Jaha, god morgon allihop. Jag hoppas ni har lika spända som jag och välkomna till det här mycket intressanta seminariet som vi har idag på Nordisk Bioplastförening. Jag heter Magnus Hedenmark och jag är ordförande här i Nordisk Bioplastförening. Jag tänkte bara lite först berätta lite kort om oss innan vi släpper in presentatörerna. Nordisk Bioplastförening, den är ju en intresseförening för alla som har någon form av intresse i bioplast på något sätt. Antingen att man använder det, eller man tar fram, eller säljer, eller att man jobbar med forskning, utveckling eller vad som helst. Så vi har rätt olika typer av intressenter som är med i Nordisk Bioplastförening. Och jag skulle vilja säga att ni är hjärtligt välkomna att vara med oss också och stödja, för det behövs. Och lite kort om Nordisk. Vi är ungefär 60-tal medlemmar idag. Och vi jobbar på hårt. Vi är med på utställningar, mässor, deltar i seminarier och har en form av kunskapsutbyte med varandra. Vi sprider också kunskap. Och dessutom så deltar vi även på europeisk nivå. Senast igår så skickade jag en rekommendation till våra svenska EU-parlamentariker hur de ska rösta i dagens omröstning när det gäller plastförpackningar och bioplast. När det gäller den nya förordningen är väldigt viktigt. Så vi försöker verka på alla möjliga olika sätt. Men dagens seminarium är så intressant. Ni har kanske också sett att det här är ett tema som går från en hel produktcykel där vi börjar från början i hela råvarukedjan. Från biomassa och sen förädling och sen går vi vidare till en slutprodukt. Så ni får vara med om en spännande resa här idag. Och först ut, number one, is Kristina Kovacs-Schreiner. Kristina will speak in English. I hope that's not the problem for you. Kristina understands some Swedish as well. But also I want to say that you have to the audience, om ni har frågor, så skriv dem i chatten så ska jag försöka plocka upp dem, några frågor emellan föreläsarna. Och ställa de frågorna. Så skriv där så ni kan inte prata direkt. Så får vi försöka hantera det här därifrån. So, Christina, welcome to have your presentation, actually. Fantastic. No, thank you so much for having me. And apologies again for the lack of Swedish. I'm learning. I've moved here 2 years ago from the UK, and I'm spoiled when it comes to the English language, since everyone speaks beautiful English. So I'm being a bit lazy and doing the shortcuts here. But I'm really excited to be here, and obviously it's a wonderful subject to give a presentation on and tell the world what we're doing and how we ended up in Sweden and why we're here. And this is the main reason, because you have amazing amounts of biomass available. 80% of the country is covered in forests, and also the research and the enthusiasm, the energy, the amount of investment that's gone behind biomass conversion, and also all these novel products coming out from related to the forest or the agriculture industry. So I have a presentation slide deck prepared, and I'm going to share my screen, and hopefully you will be able to see the deck. Put it in presentation mode, and yeah, it should be all good. Excellent. So can you see it, Magnus? You have to give me the thumbs up. Yes, we can see it. It's all good. Excellent. So Lixia, so what we do is we provide economic bio-based building blocks for the food, biochemicals, chemical sector, and also the packaging industries. So we moved here about 2 years ago, 2.5 years ago now, to Sweden. And since then, we built a pilot plant. We work with 150 different companies around the world. We're really flying the Swedish flag. So we have a Swedish company established here. And
Yes, this is our mission. So we create significant value for all these sectors I mentioned, because they are crying out for a sustainable bio-based building blocks from underutilized sources. And right now, we're running our pilot plant, but we're also scaling up our process and also fundraising and reaching out to all the commercial parties who could be part of what we call the pathfinders, to figure out where our process fits, where our products will be shining. So the opportunity, I think, it speaks for themselves, for itself, that in the last 10 years, we've seen an enormous explosion within the bio-based sector. A huge amount of investments gone behind the initiatives on Green Deal and switching from oil-based materials to really find the solutions in the forest and in the agriculture sector. So this sector really needs supplies of well-defined biogenic inputs. So the problem is that fossil-based products struggle to be cost-effective alternatives to fossil-based materials, because they're not supplied in bulk. The cost is not there. It's competing with various other materials for food sourcing and so on. And at the same time, we have huge amounts of bio-waste available that's not utilized, either landfilled or burned or just gets discarded. So this is why we really shine. So we could process unwanted waste, biogenic waste, and provide these industry sectors with valuable building blocks that could be cost-effective and also scalable. So we actually sell the technology license behind our initiative. So we work with the paper pulping industry, agri-food, biofuel, including bioethanol and biogas, and also specialty chemical sector. And we provide them with building blocks that could be immediately used as a drop-in replacement for either for their oil-based materials or something that adds extra value to their current formulation. So this is a really exciting platform technology that can be implemented anywhere in the world very quickly, using locally sourced raw materials and serving the local market when it comes to various product offerings. Let me tell you about the technology itself. So where the magic starts and ends. So as I said, we take biomass, and what we do is we expose it to our solution, which is called ionic liquid. It's a liquid salt, and it has wonderful properties. And what it does, it literally dissolves wood. It enters into the structure, it strips it open, it dissolves lignin and the hemicellulose fraction and leaves the cellulose behind. So we could filter out the cellulose as a solid while keeping the lignin and the hemicellulose part in a liquid form that could be pumped around. At the next stage of the process, we introduce a bit of water to the system, and this is where we could crush out the lignin, and we could fractionate the lignin, separate high molecular weight, low molecular weight quite easily in situ, and then the hemicellulose fractions will end up as organic material. So these organic aromatic molecules that could be filtered, that could be separated quite easily from the solution. We can also process contaminated waste wood. So that's another interesting element of our process. So we work with recycling companies who already have construction waste that's been either mixed or contaminated with heavy metals or impregnated with oils and all sorts of other horrible chemicals. We could separate these as well. So this ionic liquid is so powerful that it strips it out, and we could just filter it, or using an electroplating step, really recycle the metal contaminants from these materials. So as I said, the main products are the cellulose, which is very highly pure, and also the lignin. Again, it's very high quality. There's no smell. It smells like Christmas. I keep telling people to come and visit and really smell the products, and also the plant itself. It's just beautiful. And also the organ molecules, such as furfural acetic acids. These are commodity materials that have readily available market pool. So why are we groundbreaking? As I mentioned, the ionic liquid itself, it's been designed at Imperial College London, very specifically for biomass processing. So it's cheap and cheerful, easily scalable, all the ingredients are available. These solvents have no vapor pressure, they can be recycled. We have a closed system, so we're circulating the ionic without losing any efficiency during processing. And it's wonderfully can fractionate any type of biomass. So this is the core element of our technology.
The other shining point is the feedstock flexibility. As I said, you could drop us anywhere in the world. We process whatever is available. So as you could see, the numbers speak for themselves where the real problems are. Rice straw, it gets burned. It's not collected at the moment. It's a huge pollutant in Asia. Wheat straw, again, I know it can be used for animal feed and bedding, but most of them will be left on the fields just rotting away. Sugarcane bagasse, again, it's a massive problem for the sugar production industry because sugarcane is flammable, so they have to burn it. They burn it for energy and put it back into the system, but still, they're doing it out of distress. So we could give these materials a new life. Construction wastewood, again, being burnt and then the ashes landfill because it's a highly toxic. So this is the beauty of our process that we process whatever is available, either seasonally or locally. So we looked at benchmarking our process to other currently existing technologies. And obviously the craft process has been designed for making cellulose pulp and it's been around for 150 years. All the other technologies listed, they're mainly focusing on one product, mainly bioethanol production. So again, this is where we differentiate ourselves, where we highly effective on various feedstocks. We could process low value waste, literally contaminated materials, and also we valorize 90% of the biomass. So we fractionate everything. We use every single bit that we could get hold of. It's a biorefinery. It's wonderful to have 3, 4, 5 products coming out from one system. So the target market for us, where we really are putting a lot of effort behind, is for the cellulose, because it's highly pure. We could formulate molded fibers without any modifications. And again, the market size and the growth really speaks for itself. And also cellulosic sugars. So ethanol production or food production, so any fermentation-based processes. Our cellulose is broken down to C6 sugars. So it's a very pure stream, a drop-in replacement for glucose syrup that's currently used in fermentation processes. The lignin, phenolic resins, adhesives, glues, epoxy resin, that's where we could really shine. And also the bitumen replacement. I think it's been quite a big focus in the Nordics quite recently that lignin can be used as part of the formulation. And the small molecules, as I said, it hasn't established market already. So I think we could shift our material very, very quickly. Again, a quick highlight on where we differentiate ourselves and where our products could have a really nice fit. We tested our cellulose in anything from molded fibers, oil absorbents, as I said, sugar applications. It has a high hydrolysis rates, and also since it's quite pure, it can be used in current formulations for the packaging industry, delivering some really quirky, interesting properties such as barriers, which is, again, very, very important for finding alternative to plastic packaging. The lignin, pleasant smell. As I said, it smells like Christmas and it's highly reactive. And since we fractionated, we're finding really interesting application areas, anything from phenolic resin, polyurethane testing, UV protectors, and so on. And as I said, the furfural, that's been already established. So where we are based? So we're based in Värmland. We're very proud to be here. I mean, I think this is the heart of the bioeconomy and also the paper pulping industry in this country. Just outside Kristinehamn, we're based next door to Nordic Paper and also next door to Lignocity, Rice's initiative to develop the Lignoboost process and really create a wonderful network of lignin-based industry partners. Current scale is 20 kilogram per batch, this is a scale that we feel very comfortable because this is the first time where an ionic liquid based process is being scaled up in the world. So everyone is watching us within this space, everyone who understands the potential of ionic liquids and also how powerful it can be used in this biomass fractionation context.
Currently, the plant has been up and running for over 18 months. We're delivering a lot of engineering data, techno-economic models, bespoke settings for all our customers, where we take their material, we process it, and then create a bespoke techno-economics assessment based on their input and what they are looking for. So this is a really exciting stage and process for us. We also produce materials. So we're sending out materials to our partners for prototyping and really testing and getting back the data and understanding what we are actually making. And obviously, we see some really interesting differences between when it comes to processing different starting materials, but also the targets. So we could modify the process and fine tune the conditions based on what the customers are looking for. The process itself is super simple. It has a cooking step, filtration steps, cellulose and lignin, and we're just pumping around the ionic liquid and extracting these materials, and then an evaporation step where we fractionate the organic molecules. So nothing quirky under design. It's the ionic liquid that's the pixie dust when it comes to the powerful nature of it. So where we are now regarding our commercial plan. So as I said, the pilot plant up and running is producing material. We're working with quite a few industry partners. We invested already behind the company over 5 million euros. And engaging with research institutes, universities, SMEs, large-scale companies around the world. Currently, there are about 150 of them are actively engaging with us. The next stage for us, which is I'm super excited, is to build a pre-commercial, a demonstration plant where we could really showcase the technology, where we could really excite the industry, how they could implement it, how they could buy the license and integrate with their existing infrastructure and deliver the impact they're looking for. So we are actually working on a couple of joint ventures and looking for the location. So we're assessing Scandinavia, Central Europe, and really want to make this happen and break ground next year. We estimate that the profitability of the plant will be quite significant. So again, it's a very attractive commercial offerings along with all the impacts that we are looking for. And we are doing with Pathfinder customers, we are assessing the commercial plant design at 250 kiloton as well, running CapEx, OpEx calculations, and really locking in the offtakes for large scale design. And as I said, we're licensing the technology and we're estimating that it's quite an attractive offering when it comes to bringing in revenues from these plants in the future. So the roadmap, the company was spun out from Imperial College London back in 2017. And our co-founders did an amazing job in 2 years where they filed all the patents, developed the technology to a point where it was tested in Ghent at the BioBase Europe open access facility and really pushed the understanding where the potential of the products will lie. In 2020, that's when we received some funding from the EU. So we secured 4.3 million euros, and that money was spent on the pilot plant and also moving to Sweden and really establishing ourselves, growing the team and start producing the materials for various prototyping. Commercial development, that's been this year's focus and will be next year's. So really focusing on the demonstration plant design, locking in partners, locking in offtake agreements, and just have a portfolio of large-scale engagements for the market entry that we're anticipating by after building the demonstration plant. So this is our high-level plan. The team behind the initiative, so there are 11 of us, and the technical team is being led by a CTO and also co-founder Florence. It's her baby. It was her PhD project. She was the one who spun out the company and also started pushing the fundraising element of it. Marcus, he's doing a wonderful job of locking in paid for projects with industry partners, all the material testing, and also the prototyping element and feeding it back to the team. My background is in biochemical engineering. I started off in a biopharmaceutical industry, but the time scale did not agree with me. I wanted to do something exciting that I could really make a difference and feel really in charge. So this is where I moved into novel material development sector over 10 years now. And I've been managing large scale projects across Europe and now in Sweden. And my specialty and strength is to take things from kitchen table all the way to pilot or demonstration plant. Yeah. Yes.
I think we need to finalize, otherwise we are lack of time. Excellent. last slide. Yeah. Sorry, I'm really excited to tell the story full on. But, you know, the main key message is that we are in the bio-based sector. There's a huge growth. We are at TRL 7, reaching TRL 8, and we put a lot of money effort behind it. Amazing team, loads of Pathfinder customers, and currently fundraising. So anyone who has a bit of cash and spare money could come and join the fund, because this is the very exciting stage for us to join the development angle. So that's it. That's me. Thank you very much, Christina. And understood that people really love this, your idea. I think it's very interesting. I was thinking about there's a concept called blue economy. It's about how to take care of everything from raw materials, everything. And that's what you're doing. Exactly. Yes. Yeah. And we have just small questions here. Important question. Are we allowed to send out your presentation afterwards? Yes, happy to share and also order the information available on our website. And, okay. And yeah, happy to engage as well with people as they... And then this question about TRL level. What is the TRL level for the process? I don't know what TRL is. It's a technology readiness level. This is defined by the EU, and you know, when you have a kitchen table idea, that's TRL 1, because you just thought of it, and then as you gradually go, it goes up to 10, and 10 is when you are fully commercial and scale, you know, have customers locked in, and yeah, that's the aim. So TRL 7 is when you finished your piloting, when you're just on the path of commercialization. So this is where we are pushing for TRL 8, 9. When we start the demo and commercial. Thank you, Christina. We are so excited here to hear about the potential. There's more potential that we believe. I have to go on with the next presentation because this is a full scheme here. And I will let Christopher Carrick from Lignin in. Are you there? Christopher. Yes. Ja, det är jag. Jag försöker hålla på här med skärmen. Häng gärna med någon sekund där, Magnus, så att jag ser att kommer den upp i full... Ja, vi ser din skärm. Sen kan du bara gå in i presentationsmode så för att det får... Ja, det verkar hängt sig lite här. Vänta, nu så. Nu är den full skärm, va? Ja, det är bara att köra på. Ja. Kanon, och du hör ju mig och allt. Nu ska det bara så att jag ser så... Tack så mycket för att få vara med och presentera här. Jag tänkte, det är lite så Magnus, du får gärna avbryta också om det kommer kommentarer kring att det är dålig ljud eller någonting annat. För man ser inte när man har det full skärm så här. Men så det finns ju tre grejer då som jag egentligen vill att ni tar med er, ni som lyssnar här idag, om Lignin och Lignin Industries. Och det är vårt sätt att jobba. Så generellt så när vi har undersökt hela bioplast och biomassamarknaden så är de generellt relativt dyra att investera och skala upp. Och det tar lång tid och det är ganska så stora flöden. Om vi kollar på Northvolt eller H2 Green Steel eller annat, så är det krävs enorma mängder pengar för att göra det här. Så vi har ju tagit en annan approach på det här. Att vi vill ju någonstans börja med, vi har tittat på skalbarheten i vår process, i vår utveckling. Vi har verkligen gått in ganska hårt för just att bli kapital. Effektiv koldioxidreduktion. Så det är väl de två grejerna som jag skulle vilja att man förstår eller tar med sig från min presentation idag då. Och som sagt, vi jobbar med lignin. Lignin är ju den bruna delen av trädet som man idag eldar upp i pappersmassa, eller som Lixea då väljer att plocka ut som ett brunt pulver. Det är enormt stort, så ungefär 30% av veden har lignin. Och sen är det lägre andelar i, om vi tar såna jordbruksavfall och annat då. Men runt en stor del av all biomassa innehåller lignin.
som idag är, jag brukar säga untapped resource, man i och med att man eldar upp det här då. Men det har ju, om man tittar stort och brett på det här, så har lignin eller flödena av ligninen bara från skogsindustrin kan byta ut eller ersätta 25% av all fossilbaserad plast. Det är väldigt mycket. Det är 400 miljoner ton plast idag som snurrar på jorden. Så vi pratar om 80-100 miljoner ton bara från skogsindustrin. Vilket är en enorm källa av råmaterial. Vilket inte heller är fallet för många andra bioplaster. Om vi tar PLA eller om vi tar stärkelse eller annat. Så den strömmen vill vi börja arbeta med. Och det handlar om resurseffektivisering. Det handlar om flödena i biobranschen också. Och sen så vill vi också bygga industrier och skalbarhet i det här. Alltså ganska så enkla typer av funktioner kring det här för att kunna upparbeta det här ligninet och använda det inom plast. Så om man tar, många av er känner säkert till de här grejerna, men de stora, vi har ju Greta som man kan säga både bu och bä för, men hon har startat någonting i alla fall som går åt rätt håll skulle jag säga. Om vi tar Biden då, som kanske åt andra hållet, gick ut i april eller om det var mars i år, där de vill byta ut, de har en 20-årsplan då i USA för att byta ut 90% av alla fossilbaserade plaster. Och det här, det är intressant för att det här är bland de första nu som tar positioner mot plaster. I Sverige har vi kommit så pass långt där vi tittar på energikällor, alltså det är därför Northvolt och H2 Green Steel, att det finns riktlinjer för biobränslen då. Medan Biden nu tar det vidare till plaster. Och det som är intressant när Biden administrationen uttalar sig är att de explicit tar upp biomassa och de explicit tar upp lignin och hemicellulosa i deras strategi framåt. Så att jobba med skog och lignin är högt uppe på intressesfären i världen då. Så det tycker vi är väldigt kul. Och det de dessutom säger då i Biden är att de biobränslen eller de här biomaterialerna som vi ska byta ut till ska ha alltså en 70% i reduktion jämfört med de jungfruliga plasterna som vi har idag. Vilket gör att PLA och många andra källor underkänns då. EU skruvar också upp målen för att reducera de här koldioxidmålen. Och det går fort. Vi är snart vid 2030 och jag tycker mig ändå se att det finns liksom acceptans i det här. Men det är väldigt lite som händer. Så paniken kanske kommer, men jag känner inte att den riktigt är här än. Och det är inte så vi bygger vår modell, utan vi vill mest skapa lösningar på det här. Så vad vi har gjort är att vårt bolag har funnits i 5 år snart. Och vi har gått in och studerat plastindustri väldigt brett och så i ett par år. Och nu så har vi studerat egentligen plastindustrin väldigt brett. Och då har vi kommit fram till att vi har med vår kemi som vi gör på lignin, har vi en bra passning in till de här 3 stycken produktsegmenterna. Och då har vi då konsumentförpackningar. Det skulle kunna vara uppe i bilden där då, så har vi någonting som vi driver väldigt hårt just nu. Det är e-com-påsar, alltså de påsarna när ni klickar hem någonting från internet så kommer det här ofta i en plastpåse eller i 2 plastpåsar eller 3 till och med. Och de påsarna är väldigt bra för oss. Och vi gör faktiskt hela vägen nu till e-com-påsar och säljer det till primärt nordiska modebolag. Och det som är snyggt i vår lösning där är att vi gör ju då en net zero påse, alltså en koldioxidneutral påse. Och det gör vi för att vi blandar in vårt liksom modifierade lignin i återvunnen plast. Så vi, det är liksom inte antingen eller, jag tycker det står in tidigare varit antingen bioplast eller fossilplast. Vi har gärna ett och däremellan och vi
jobbar väldigt, väldigt mycket nu med återvunna produkter och jag kommer tillbaka till det, varför och hur vi får till våran net zero-påse i det. Det andra kundsegmentet som vi är inne på, det är alltså industriförpackningar. Också för att ersätta polyetylen då, som är den största plasten i världen. Och där pratar vi om olika, liksom, när man slår in större paket. Det skulle kunna vara virke eller sågat timmer och andra produkter. Pallhuvar som till exempel är där en bild på. Sen så nu då, och hela och vad vi utvecklar i hela vägen så vill vi göra med produkter som är koldioxidneutrala då, utifrån cradle to gate tänket då på LCA delarna. Och sen så tittar vi också på PP och ABS och då är ganska så enkla produkter som hinkar i detta fall till målarindustrin eller annat då. Så det är de produkterna som vi ser att vi har en bra teknisk fit på. Och där vi kan göra produkter som håller kvaliteten, alltså vi har samma kvalitet på de här net zero-artiklarna som den jungfruliga då. Så det är rätt spännande. Om man kollar rent marknadsmässigt och vad som händer inom e-commerce-påsarna, de här påsarna som man beställer hem då, så det är en enorm marknad redan nu och den växer så det knakar då i takt med att hela internetdelen växer. Och här, som jag sa innan då, så tänkte vi komma in och ta lite fashionbolag just nu. Och vi välkomnas väldigt väl, men där tänker vi att vi från att göra nu när vi gör plastpåse med tryck och allting och backa bandet successivt till plastfilmstillverkare och sen så kanske producenter av plast då. Men i dagsläget så gör vi whole product-tänket då. Om vi tar lite feedback från de kunditerationer som vi haft här så är det rätt intressant. De tycker den är väldigt, väldigt bra då. Den är till och med bättre hållbarhetsmässigt, alltså CO2-mässigt än papperspåsen. Går man in i ekonomin också och kollar på en plastpåse kontra en papperspåse så kostar en plastpåse 1 krona påsen ungefär. Och en papperspåse kostar 5 kronor påsen. Så vi tänker lägga oss någonstans där mittemellan. Och sen, det som är kul också när man pratar med de här är att det blir liksom produktutveckling med säg Fjällräven eller Houdini. Och då skapas det också ett större behov att man vill göra den här innepåsen och sen så vill man göra vakuumpåsen. Och, så vi tänker att det är en ganska bra vertikal att befinna oss i en stund för att samla på oss lite av de här värde de här brandsen då. Så där är vi någonstans i consumer packaging. Om vi går över till industriförpackningar, där är vi på marknaden idag. Vi sålde vår första ton förra veckan, vilket vi firade lite. Och där går vi in för pallhuvar kallas det för då. Så det är större typer av förpackningar för att skydda varor under transport. Det är också en väldigt stort område. Det som är fint här, det är ju egentligen skalan av det. Utan det finns ganska få bolag som gör stora volymer. Så utifrån vårt perspektiv så är det ju härligare rent att administrera det. Och det är väldigt stora volymer även här då. För polyetylenförpackningar då. Så här är någonstans vi är etablerade och vi vill växa då. Och här finns det ganska så stor verksamhet i Sverige. Men framförallt Tyskland är den marknad som är störst i Europa. Och lite feedback här då. Vi har ju, om man börjar till höger på den här grafen då, så har vi generellt ett problem med de här industriförpackningarna då, och det är UV. Man kan ju tro att lignin som sådant är den komponent i trädet som skyddar trädet mot solljus så att den inte bryts ner eller blir styv och så. Men utmaningen vi har är just UV.
Det stabiliserar, absolut, men den destabiliserar också de här filmerna, vilket gör att vi blir i dagsläget begränsade till applikationer där vi inte krävs en jättelång UV-stabilitet. Men om man kollar på andra sidan av det här då är ju att det är mycket av sådana här sågade trävaror som förpackas i jättestora plastpåsar. Det finns en ganska så fin marketing story i det. Och vi har ett otroligt feedback från det. Jag skyndar på lite här, jag har inte så många minuter kvar. Men om vi tar en jämförelse, det handlar också om att använda våra råvaror hållbart. Och så kommer vi in till segmenterna då. Det här kommer in lite till vad vi gör då. Om vi tar våran Renol här då, som är vårt produktnamn. Det är alltså 9 delar lignin och en del bioolja som vi reagerar ihop. Och sen så blir det 1 ton. Så vi använder alla komponenterna som det är. Och jämför vi det mot PLA eller PE så krävs det enorma volymer av både land och råmaterial för att skapa det tonet då. Jag skyndar på lite här. LCA, jag kanske ska stanna här i och med att det är väldigt ont om tid. Men det vi gör då är vi tillverkar den här renolet då, vilket är en blandning av bioolja och lignin. Under den processen så går det åt 0,43 kilo koldioxid. Sen så kommer ju träden från en reaktion av atmosfärisk koldioxid och vatten, vilket gör den här biogena delen, vilket är minus 2,3 kilo koldioxid per kilo. Vilket resulterar i ett material som har minus 1,9 kilogram koldioxid per kilo. Och jämför man det med andra då, här till höger då, jag vet inte om ni ser min muspekare. Men så kan man jämföra det med fossila plaster då som ligger mellan 2 till 4, jungfruliga. Och sen så har vi återvunna som ligger mellan 0,5 och 0,9 generellt. Så 0,7 är någon typ av medel. Gör man då en blandning av 73% recyclad plast och 27% renol så hamnar du på noll. Och det är net zero då. Och det är så vi jobbar rakt igenom just nu på PP, på polyetylen, på ABS. Så vill vi göra net zero plastartiklar. Jag tar en slide till. Det kan vara kul med Sverige. Vi är i Sverige. Det finns 7 miljoner ton lignin i Sverige. Vi konsumerar 1 miljon ton plast. Så det finns alltså en enorm mängd biomassa som man kan ersätta. Vi skulle kunna bli exportörer av bioplast här i Sverige. Och vi vill då gå mot bioplasthållet och vill göra carbon-negativ, alltså koldioxidneutrala material. Vi vill initialt sälja det för 2 euro kilot, men på sikt så vill vi gå ner till vad plastpriserna är, vilket är 1-2 euro kilo när vi skalar. Så där någonstans kanske jag stannar i respekt för att vi har lite ont om tid. Jag skickar gärna ut den här presentationen efteråt för de som är intresserade. Ja, tack Kristoffer. Ja, Varsågod. det finns ju så otroligt mycket att berätta helt klart. Ja. Så vi får inte plats med allt. Nej. Jag fick en fråga här om din produkt här. Är det en 100, går det att få 100% produkter med bara I dagsläget blir det för styvt då. Så vad vi gör är en blandning då. Och därför jobbar vi gärna med mjuka delar. Men tekniken som sådan, de produkterna vi gör nu har 40-50% lignin i sig. I till exempel PP och vi har samma egenskaper som vanlig PP har. Så där ligger en begränsning. Sen var det någon som frågade, du nämnde bioolja, då någon frågade så här, vilken bioolja? Vi kan jobba med rapsolja, vi kan jobba med kokosolja, vi kan jobba med, nu ska vi säga, chestnut, eller vad heter det? Cashewolja. Så lite olika. Vi kan jobba med fossil också, men det vill vi inte. Okej, jag har förstått att det här, vi pratar inte om så mycket om komposterbara eller bionedbrytbara komponenter, utan vi Nej. pratar fossilfritt bara egentligen i den meningen. Så långt har vi. Jag skulle vilja fråga en mer, men
tiden ramlar iväg. Men det är intressant här att se vilken potential i biomassa vi har som folk inte tänker på. Så att jag måste väl gå vidare här nu och ge vår nästa talare. Gå över direkt. Anders Breitholtz, han ligger i slutet på den här värdekedjan och ska visa lite om vad det här lite vad vi kan landa i faktiskt i slutändan. Så Anders, är du beredd att kunna dra ditt? Ja. Och jag tänkte, du befinner jag mig i London. Jag tänkte, Kristina, you speaking English. Du befinner dig i Sverige och jag befinner mig i London just nu. Jag befinner mig i London för att igår så var det ett event där vi har börjat visa upp saker. Men jag tänkte be Emil om hjälp att visa en film. Så Emil, hör du mig och skulle du kunna dela den filmen? Jag tänker prata samtidigt som vi ser den här. Och först och främst, nu kör jag på svenska här nu. Men först och främst tycker jag det var jättekul att se de två föregående bolagen. För att liksom just det här med att skogen och naturen, alltså det ligger 3,8 miljoner eller miljarder är det faktiskt år av intelligens. Och jag kan ibland tycka att det är lite genant att vi människor inte jobbar med naturen. Och vad vi gör då, att vi tar och försöker liksom bromsa papperscykeln och göra något mer intressant av cellulosafibern genom att bygga tillbaks trä. Och vi är också på jakt det här liksom att vi ska inte dunka i något fossilt, utan vi vill ju använda något som är helt och hållet biogent. Så det ni ser där, den här glada farbror med skägget och kepsen, det är alltså produkter som vi gör då tillsammans med kunder som är 100% fossilfria baserat på papper och ett hemicellulosa derivat. Och det här gör vi, alltså all utveckling bedrivs väldigt nära kunderna. Vi har gjort det från dag ett egentligen. Då går det här väldigt snabbt då, men det visar ju liksom så här att vi teamar upp med dem. Parallellt så har vi också byggt industri för detta, för att problemet är att det finns inte så mycket biomaterial på marknaden och kapacitet är en brist. Så här ser ni då våran fabrik och här kan ni också se våran lina. Så redan från dag ett började vi liksom titta på hur vi kan göra det här högautomatiserat. Oj vad det går snabbt här. Jag tänkte vi kan, det är bara 2 minuter lång här. Och summa summarum handlar det om material replacement eller material substitution. Att går vi, liksom byter vi ut det som är fossilbaserat så kan vi få stora effekter. Och det som Kristoffer pratade om också som är så viktigt, det är att komma ihåg det här att fotosyntesen plockar ju faktiskt ner liksom det atmosfäriska kolet. Och det är det som blir liksom byggstenen för biomassan. Så att kan vi liksom, kan vi få tillbaks det atmosfäriska kolet ner i jorden, ja men då är det ju faktiskt en kolsänka. Så att den här lilla korta filmen han liksom visar på, jag tycker det var bra som du sa Kristoffer, vad ska man ta med? Jo, alltså om jag tänker på gårdagens event då på Wired i London, så det som folk tycker är intressant, det är det här att okej, häftiga material, men hur ser det ut? Hur långt har ni kommit i TRL-trappan? Det var någon som frågade om vilken TRL-nivå. Det är en ytterst adekvat fråga för alla de här nya materialen. Det är alltså hur nära marknaden är det? Och i vårat fall så är det TRL 9. Det är 9 steg, inte 10. Så att vi har liksom redan produktion igång. Och det har varit liksom taktik från dag ett. Jag tänkte visa lite, ska vi se här. Ni får hojta till när jag blir långrandig här. Men jag tänkte gå tillbaka till det här att, lite svårt att se här då. Men vi tar ju då papper, kraftpapper, som riskerar då att gå till liksom förpackningsmaterial eller annan single use användning. Och sen så återför vi ett hemicellulosa derivat. Och det är därför vi säger att vi liksom bygger tillbaks trä. Och just det här då med, alltså hela hållbarhetssidan är ju
jätteviktigt det här med att ha koll på sina siffror och att verkligen räkna på saker och ting. Så här ser man då liksom, som också vad Kristoffer visade på, liksom att, alltså, vad händer om vi byter ut någonting? I vårat fall så ser vi liksom att just glasfiber och metaller och aluminium, där kan vi göra en enorm effekt om man byter det. Och om tittar man nu på liksom det som har hänt de sista 10 åren när bolagen faktiskt gör sina livscykelanalyser, är att okej, man kanske i sin bil byter ut sin förbränningsmotor, och så gör man sin livscykelanalys och så hoppar man på att säga, gud vad bra det ska bli nu. Då visar det sig att det är faktiskt materialen som är de stora tjuvarna eller bovarna. Det finns siffror som pekar mot att 80% av miljöpåverkan sker på, liksom i designfasen, och att det framförallt uppströms där vi ser impact. I vårat fall så är 2/3 faktiskt papperstillverkning. Så att det liksom, att kan vi liksom teama upp uppströms och göra saker smartare, så kan det hända mycket. Det här är dessutom cradle to cradle, det vill säga att det här går så här, det här är om det då skulle förbrännas. Men det som är intressant är egentligen 2 saker. Jag såg en intressant KPI, alltså ett nyckeltal som Naturvårdsverket hade dundrat ut och sagt så här, att okej, Klimatklivet då, där man alltså investerat 13,9 miljarder kronor. Där har man ett snitt på 1,67 kilo CO2 reducering per investerad krona. Och det tyckte jag ringde och tänkte, fan vilken bra KPI. Liksom, vad blir det för något bang for the buck? Och så började vi räkna så här, att okej, men om vi följer våran plan då, vad har vi för någon vad har vi för någon för någon, vad heter, CO2-reducering per investerad krona. Och med den mixen vi har, då landar vi på 1,9 kilo. Och om vi bara fokar på glasfiber eller aluminium, ja, då är vi uppe i 7,37. Det är alltså flera gånger mer än de bästa miljöprojekten i Sverige. Så vi var så här, men det här kan inte riktigt vara, det här är ju too good to be true. Så vi pratade med Naturvårdsverket, men så är det. Och dessutom så tittar man på material substitution, så det är där man kan göra enorma CO2-vinster. Så det tycker jag är spännande. Sen vill jag gå tillbaka till det som Kristoffer nämner också. Så att det är en diskussion nu hur vi ska jobba med carbon sequestering, eller alltså att få ner kolet. Och för biomaterialet så är det här jättespännande. Alltså vi har då en form av kostnad. Alltså det kostar en peng att tillverka materialet. I vårt fall så är det alltså hela vägen till cradle to cradle. Men vi har ju faktiskt det atmosfäriska kolet. Jag sa till mina barn så här att ja, men allt det där gröna ni ser där ute, det är ju faktiskt atmosfäriskt kol i fast form. Det är liksom, trädet äter ju inte jord, utan den äter koldioxid. Det gör plantorna också. Sen så käkar den vatten, det är det som blir kolhydrater. Och det är liksom, för mig så är det så himla självklart. Okej, allt det där gröna där ute, det är atmosfäriskt kol. Det är klart som 17 vi ska jobba med naturen. Jag ser hur jag ligger till här med tid. Jag tänkte också liksom nämna lite om vad som är viktigt när det kommer till skalning och göra saker tillgängligt. Jag ska se om vi kan hitta någon rolig bild här, vad vi håller på med. Ska jag hitta någon bra skalningsbild? Nej, då får jag nästan byta presentationen. Nu gör vi så här. Stoff. Och så går vi in i ett IM här istället. Det som våran taktik har varit hela tiden så här att okej, okay, nu jäklar, jag ska säga inte den, utan ja, men den här kan vi ta. Den blir bra. Så här, första fasen, se till att få upp en pilot. Och det är mycket tack vare dig, Kristoffer, och er familj som har den här bilden. Ser inte bilden, Anders, ifall du vill dela någonting? Nej, vad tråkigt. Då får jag trycka på den. Ni ser bara den här skäggiga gubben. Ja, vi ser dig. Ja, vad trött. Du har jag visat massa bilder utan att någon har sett något. Det var ju tråkigt. Ser ni mig nu? Syns det nu?
delar jag mig själv nu. Nu kommer det något. Härligt, men då går vi tillbaks då, herregud. Jag skulle ju visa härliga bilder här nu, får vi gå tillbaks. Hur lång tid har jag på mig förresten? Ja, du har ta 5 minuter till har du ju. Ja, härligt, härligt. Jag tänkte den här bilden var den jag visade först, liksom, att vi tar kraftpapper och sen så för vi in liksom från agrospinström, så plockar vi hemin och så twistas det lite och så för vi in det liksom i pappret och så pressar vi det. Vi jagar såklart då återvunna strömmar. Oj, nej. Ja, ursäkta att det hoppar fram och tillbaks, men det klarar vi. Den här bilden var det jag visade. Och sen så visade jag den här roliga. Det var den var liksom investerad krona. Men jag tänkte gå tillbaks då med och visa lite plan. Och vad som är viktigt för bioplasten och för nya material överlag. Vi ser, vad har vi den någonstans här? Så, den bilden var det jag ville visa. Vad vi gjorde 2021 när vi bildade, och jag sa det till Kristoffer, det var bra att du hoppade in där. Det är mycket tack vare er familj. Alltså du och er familj som kommer liksom från en lång historia av att bygga liksom, eller från pappersindustrin. Det var ni som sa så här, men Anders, nu måste du bygga industri. Och jag kom inte från samma familj och sa liksom, hjälp. Och ni sa så här, vi hjälper er med det här. Och just det här, liksom, alltså, berättelsen var egentligen så här, okej, okay, upp med en pilot snabbt som 17. Se till att få in kapital nu så att vi kan liksom lägga de första patenten. Gör en pilot, teama upp med kunderna och visa att det funkar. Det var 2021. Sen då, och då gjorde vi så att vi tog kontakt. Jag har jobbat som sån här material tech scout i ungefär 20 år för de flesta Fortune 500-bolag att jaga material. Så att jag har bra ingångar sedan innan. Och att teama upp dem med kunder från dag ett. Bilindustrin exempelvis. Möbelindustrin. Och tillsammans med dem utveckla liksom material som inte fastnar i R&D och inte fastnar i liksom forskningsinstituten. Och sen också fortsätta att ta in kapital och bygga höga automatiserade linor för att få upp kapaciteten. Och ni såg ju den här fabriken som det var en andra fabrik kan man säga. Piloten är första och den andra som ni såg där i filmen. Det är där liksom, där kommer det ligga 3 stycken linjer. Och varför jag är i London nu, det är att nu är första gången vi visar upp produkter som faktiskt är med kunder. Och veckan innan var jag i Los Angeles där vi stod, liksom, där Polestar hade något som heter Polestar Day. Och där visade vi också upp komponenter. Så det jag vill liksom att ni ska ta med det är så att finns det en potential i biomaterial? Ja, självklart. Det är liksom det är verkligen staking the blindingly obvious. Det vi behöver göra nu det är att det är 7 år kvar till 2030. Vi behöver skala, vi behöver se till att kapitalet kommer in åt rätt håll. Så att vi teamar upp att forskning och entreprenörer och industrialister och kunderna, hela värdekedjan, liksom riktas åt ett och samma mål. Och det är ganska bråttom nu faktiskt. För att jag har stått på scen många gånger och sagt så här, nu är det 15 år kvar till 2030. Och sen säger nu är det 10 år kvar till 2030. Så här, nu är det snart 5 år kvar till 2030. Så att det är inget snack om att bioplaster och biomaterial är vägen framåt. Frågan är nu, hur ser vi till att de statliga medlen, de gröna fonderna faktiskt liksom går in och finansierar upp de här bolagen och att Sverige tar position? Jag kan inte faktiskt ta bort de här. Alltså, jag har några minuter till då. Jag tycker vi har världens chans i Sverige att liksom bli ledande. Men vi måste ta oss från rapporterna och vi måste ta oss från de här workshopparna, utan vi måste börja industrialisera. Precis som vi gjorde från 1850 och framåt. Vi är en industrination. Så min uppmaning är, liksom, eller jag känner så här liksom att jag älskar Kristoffer att ni pushade mig över kanten att våga göra det här. Men vi måste hjälpas åt allihopa.
Men vi har ju världens möjlighet att skapa konkurrenskraft i, liksom på en materialmarknad eller i liksom våra framtida samhällen som kommer vara helt beroende av de här hållbarhetslösningarna. Slutligen då, så vill jag bara säga så här, vi har plockat in ungefär 200 miljoner och vi är på väg att plocka in cash nu också. Jag är jättestolt över mitt lilla team här. Vi har liksom folk från liksom bildesignvärlden, vi har folk från offentliga sektorn, eller har jobbat där från. Fredrik där, min kära norrlänning, han var 31, så blev han ansvarig för att bygga en BMW-fabrik åt Gestamp, eller en bilfabrik åt Gestamp. Själv har jag en bakgrund både från liksom ingenjörssidan men också från designsidan, och vi använder mycket design just för kommunikation, att liksom föra över budskapet. Sen också så är det ju, ja, där har vi det, Kristoffer, att ha en aktiv styrelse som också representerar bredd har varit en fantastisk resurs. Och sen också att vi, Stena är ju med också, för jag tyckte det är väldigt viktigt att ha med återvinningsgänget, för att cirkulär ekonomi och cirkulär bioekonomi handlar om samma, liksom samverkan. Och sen jag tycker det är väldigt trevligt att Gunnar Brock då på Investor och Staffan Boman från ordförande i Electrolux, och vi har flera stycken sådana som är personer med tung industriell bakgrund och kompetens. Så där slutar jag faktiskt. Att, ja, vi kör på och kämpar hjärnet, och vill ni investera i Papercell så är vår fjärde runda nu. Och vi är på väg att plocka in 45 miljoner. Och sen så nästa skott, då bygger man en stor jäkla fabrik. Så, det var det jag tänkte säga. Ja, men tack så mycket, Anders. Och vi fick ju rätt spännande tema och spännande föreläsningar idag. Och liksom lite hisnande perspektiv. Jag vet inte om du delar min... kanske en åsikt att vi har nog underskattat det här med vad ska man säga, behovet av att ställa om, att det går att småpeta lite grann och ta sig fram. Vi har ju tagit de här besluten inom EU till exempel. Fit for 55 går ju på att vi ska leva gott på en grön omställning. Det är hela, allting går ut på att man ska göra investeringar och så vidare. Ungefär som man noterade att som hände faktiskt under Pearl Harbor en gång i tiden, när över 90% av befolkningen, amerikanerna, var emot att gå in i andra världskriget. Efter Pearl Harbor så var det tvärtom, och hela industriomställningen var otrolig. Det handlar sig om att producera vapen istället för allt annat. Men att det går att omvandla hela industrier när man väl bestämmer sig. Det är det som är att bestämma. Min lilla mamma brukar säga så här, vi svenskar är väldigt långsamma, men när vi väl kommer igång, då jäkla smäller det. Så att och man gjorde också vapen i, man gjorde bomber i papper. Ja, bara en rolig passus. Ja. Du, jag tänkte på, Kristoffer, påpekade, du hade ju lite spännande bilder på dina snow. Han frågade om du hade det på ditt material. Ja, ni såg det lite i filmen där, men jag skulle ju faktiskt kunna visa lite från igår. För då, det är så andra gången vi ställde ut där. Och det ser man kan hitta någon rolig bild här nu. Nu får ni hänga med här på paddan. Nu ska vi se. Bibliotek, nu ska vi se här. Har vi något trevligt? Nej, den kanske inte har fört över från... Ja, jag kan visa... Den får jag så här. Ursäkta mig för att jag... Men här kan ni se, det här är inget vi visade igår, men här kan ni se komplexiteten. Alltså där ser ni, det här är paper... Och där, nu är den inte fräst på kanterna, men det här är alltså stål... Alltså det här ersätter en stålplåt. Ja. Och det är ganska häftigt att tänka sig liksom att papper går att göra på det sättet. Här ser ni linan, den faktiska linan. Här såg ni fabriken.
som byggs. Men Kristoffer, jag hör dig, jag ser dig. Vi måste hitta några häftiga bilder, men jag får visa på min telefon då. Ja, nej, men vi har lite, vi närmar oss slutet här nu. Ja, exakt. Ni får kolla in oss på hemsidan och se. Det är väl lika bra. Men vi visade också upp kretskort. Det är ganska häftigt. Alltså för att, vi har gjort kretskort, eller liksom basmaterial för kretskort också. Så vi visade upp en stol för Arper. Ja. Vi visade upp grejer med cake. Alltså, vi visade upp kretskort. Vi visade upp en snowboard. Sen visade vi faktiskt upp biokol och hur man kan knäcka det med mycel. Vilket folk tyckte var härligt att titta på också. Ja, ja. Ja, alltså det här är ju, jag tycker vi håller på med här, det är verkligen out of the box tänkandet som vi har mycket föreställningar om vad vi ska göra, och så tittar vi väldigt mycket hur vi har gjort hittills och så försöker vi dra slutsatser av, men det här är ju, kräver ju att vi tittar lite grann på ett annat sätt vad som, ja, men Magnus, jag skulle säga så här, det är snarare in the box. Alltså vi har hållit på med bioplaster innan vi hittade liksom, innan vi hittade olja. Så det här är ju också, det är faktiskt också att liksom damma av gammal teknologi. Mm. Alltså så här, klart som 17 att naturen, som jag sa, 3,8 miljarder år av kunskap. Ja. Liksom, är vi out of the box eller snarare spot on? Ja. Det är väl, det är så jag känner. Ja. Huvudtaget så har vi ju haft själva inom bioplastföreningen. Vi har diskuterat, vi har ju märkt det att det finns ju liksom en sånt där, man vill inte ens säga, det har blivit så, man vill inte ens säga att man håller på med plast, men det är också för att man har dålig förståelse vad plast är. Plast innebär ju inte, alltså vi har bara en bild av vad plast är. Men jag menar, vi pratar om polymerer, och polymerer fanns ju i naturen långt innan vi började utvinna olja. Jag menar, vi har ju cellulosa, det är en polymer. Alltså det får jag berätta för folk ibland, det har de inte förstått. Så att väldigt mycket bygger på, som du säger, vi kan mycket väl tänka på vad vi har och förstå, gå tillbaka lite grann var egentligen är. Alltså bryta lite fördomar, det är min egen erfarenhet. Ja. Hela tiden. Ja. Ja, man kan ju räkna ut med lilltån att om vi liksom sprutar upp kol som hade varit lagrats i jordskorpan i väldigt lång stund, egentligen sedan fotosyntesen, och så sprutar vi upp det i atmosfären, så kommer ju någonting att hända. Det är väl bättre att gå liksom, istället för det hållet, gå åt det här hållet. Alltså det är så självklart, så att det är som mina barn, ja, så här funkar fotosyntesen. Det är inte om vi ska göra det, det är när kör vi igång ordentligt. Jag tänkte vi måste, nu är klockan slagen, hon är ju över 11 så vi ska ju avrunda här. Och bara en sista fråga som jag såg dök upp, det var kommer hemicellulosan ifrån i er produkt, om man frågar? Ja, det finns flera strömmar som vi kan plocka. Just nu så plockar vi från en agrospillström. Mm. Teoretiskt kan man plocka den från liksom pulp and paper. Men vi tittar på flera möjliga vägar där. Det är jätteintressant också. Precis som Kristoffer sa, liksom, att det är inte för inte att Joe Biden och gänget pekar mot lignin och hemicellulosa. Det är enorma volymer som ligger där. Ja, så är det när man börjar titta sig omkring och se på möjligheterna. Jag ska väl tacka er allihop. Jag ska väl tacka er fantastiskt roliga presentationer. Jag känner liksom väldigt mycket inspiration själv. Jag ska själv prata på Pack och Plastmässan imorgon och försöka sprida vidare lite budskap. Och jag vet inte, är du medlem i vår förträffliga förening? Får gärna bli det. Nej, inte än. Men kan inte resten av talan också komma in, så inte bara sitter den här skäggiga gubben i sitt hotellrum i London. Kristoffer är med, han sitter i styrelsen i alla fall. But thank you very much also, so Christina can understand what I'm saying. So well, we can't hear applause, but I think the audience give silent applause to you. Tack allihopa för att du var med och lyssna, och jag hoppas att vi ses snart igen i nästa webbinar. Vi fixar till. Vi ska hitta på nya kreativa grejer. Jag lovar.
Välkommen och lycka till med omställningen, hörni. Kör på. Kristina, I would like to connect with you, Kristina. And anyone else, so I'm happy to share my email address and phone number. So, and come and visit us in sunny Bäckhammar, in sunny Värmland. Okay. Thank you. Tack så mycket. Tack. Bye. Tack.